Hej babes, hoppas allt är super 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 bra med er. Idag ska jag göra någonting som jag inte gjort här på kanalen på ett ganska bra tag faktiskt. Det är en get ready with me, en sån här chit chat. Get ready with me. Och jag har redan lagt så här en bas typ. Jag har lagt foundation, concealer och så har jag försökt lägga lite puder under här också så att det ska sitta bra. Oj. Och om vi ska gå in på typ, jag kanske ska visa vad jag använt bara för att jag hoppade över en bit för jag tycker det är så tråkigt att visa typ. Först använder jag en concealer. En från MAC. I färgen NC20. Ja. Och innan det så använder jag en primer från L'Oréal Paris. Och det här är någon bas typ som gör att man blir lite, jag vet inte hur bra den funkar egentligen, men jag fick den i födelsedagspresent så jag bara, ja, får funka. Sen min favorit. Den här är min favorit just nu. Och det här är en Fit Me Maybelline Foundation i färgen 220. Som ni ser här. Den här tycker jag är superbra. Och man blir matt av den. Jag har bara lagt liksom puder under ögonen. Från Maybelline också. Och lite här på näsan och lite här. Där jag är som fettigast eller vad man ska säga. Men den här gör verkligen, man behöver knappt lägga puder när man har på sig den här. Man blir liksom matt, man får matt hud även fast man har typ ganska fet hy. Eller vad man ska säga, jag har ganska fet hy av mig. Så jag brukar blänka ganska mycket. Men nog om det, jag tycker vi sätter igång. Och ja, det var länge sedan jag gjorde en sån här. Jag såg det var någon som kommenterade, bara Amanda, var är dina chitchat get rid of me? Jag älskade dem. Vart är de någonstans? Jo, de är borta. Jag märkte faktiskt inte att jag slutade göra dem. Vilket, alltså det hände ju att jag slutade göra dem. Men jag märkte inte av det. Oj, nu försöker jag så här lägga mig i spegel här. Men jag ska försöka göra den idag. Och då blir det väl en, jag fixar mig lite grann. Lite extra mycket kanske. Eller jag vet inte, jag ska lösa dem fram i alla fall. Det tycker jag är extra mycket om man ska säga. Den här videon kommer komma ut på morgonen. Vilket ni som redan har tryckt på den här videon kanske sett. Det är för att jag tänkte att en chitchat get ready with me, det skulle vara på morgonen, antar jag. Alltså jag tror den ska, liksom man ska ju fixa sig med den och man fixar sig typ på morgonen innan skolan. Och så vidare. Så nu är det verkligen inte skola för mig då, men idag är det faktiskt lördag. Och klockan är typ 5. Ganska sent. Men ja, jag gjorde den här lite så här, bara, jag kanske ska göra en sån här chitchat get ready with me idag igen. För många som hade frågat det och jag bara visst, det går jättebra. Kan jag väl göra. Jag tänker börja med ögonbrynen och då använder jag min Anastasia Deep Brow Pomade Beverly Hills Soft Brown. Och den, I love it. Alltså, yes. Så brukar jag lägga under ögonen, eller under ögonen, what the fuck. Jag brukar lägga under först så här. Jag vet inte om det ser jättebra. Man brukar lägga så här ett lager typ under. Ögonbrynen för att hitta min form. Jag tycker det är mycket lätt. Alltså det är lättast typ att göra så. Sådär. Så nu har jag två streck typ på varje ögonbryn. Ni ser det. Yes. Och sen brukar jag göra ett över det typ. Ett streck över. Som ungefär liknar formen under. Jag tycker det är mycket lättare att göra så. Jag har min spegel här. Så någonting, maybe. Typ så. Och så ska jag göra så på andra också. Penseln jag använder mig av, den är också från Anastasia Beverly Hills. Jag tänker det här blir en oredigerad video. Eller alltså jag kommer redigera lite så här. Jag kanske inte typ vill visa om jag typ nyser. Eller ni kanske vill se när jag nyser, jag vet inte. Men ja. Jag tänkte göra en oredigerad sån här chitchat get ready with me. Kanske vi ska börja prata om att jag inte gjort det här på ett tag. Och då har det hänt ganska mycket sen jag gjorde en sån här chitchat get ready with me. Förut när jag gjorde en sån här, då gjorde jag typ nästan en sån här varje vecka typ. Det känns som jag gjorde sån här chitchat saker hela tiden. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra för videos då. Jag var ganska ny på YouTube. Vad hade jag typ så här 15-10 000 subscribers. Någonstans mellan 500 till 15 000 subscribers hade jag.
När jag gjorde sån här chitchat-sak sist så hade jag 2 prenumeranter. Jag hade jättemånga tyckte jag då. Men om man jämför med idag, jag hade ju typ 60 000 idag. Eller 59 000 då. Alltså det är en enorm skillnad. Alltså jag kan inte föreställa mig hur många människor det är. Kan ni själva föreställa er hur många människor 60 000 är? När jag är typ så på matcher, brukar jag tänka typ så här, Sverige-match och sånt där. Då brukar jag tänka typ, ja, här inne nu sitter ungefär 30 000 åskådare. Eller om man är på Friends Arena kanske sitter 40 000 kanske om den är full, alltså om hela är full. Och det får ju plats typ 50 000 på Friends Arena, man brukar aldrig vara helt full. Och då brukar jag tänka liksom, shit. För det första, jag har mer prenumeranter än alla som sitter här inne, hur sjukt är inte det? Jag tycker det brukar, alltså det är så jäkla sjukt. Jag kan inte fatta hur många det är. Så sitter jag och bara, nej men det kan inte vara så många. Det är, alltså, nej. Ja, nu babblar jag på här liksom. Men jag tycker det var sjukt kul i sommar att jag, min kanal växte så mycket. Jag trodde aldrig i hela mitt liv. Vad tror du om det? Jag trodde aldrig i hela mitt liv att min kanal skulle växa super mycket liksom. Det hade inte jag planerat. Jag tror jag fick... När mitt sommarlov började, då hade jag 17 000 subscribers. Jag är typ världens lyckligaste. Jag bara, oh my god, jag har snart 20 000 subscribers. Jag var typ så här superlycklig och bara, alltså jag älskar mitt liv. Typ. I slutet, och så satt jag upp ett så här mål för mig själv. Jag bara, det här ska jag satsa mot typ. Om vi säger typ att det tog för mig att få från 10 000 till 20 000 typ en och en halv månad. Så tänkte jag, ja men då kanske det tar typ ett helt sommarlov för mig att få... Alltså 10 000 igen. Efter sommarlovet då hade jag liksom hur mycket människor som helst som subscribade på mig. Alltså 60 000. Så jag hade gått upp hur mycket som helst. Alltså det är helt sjukt. Jag tror under en månad bara så gick jag från 30 000 till 60 000. Bara på en månad. Och det är så sjukt. Det aldrig har hänt mig förut. Och jag är så chockad typ att lilla Manda, som är fan av de största. Alltså, jag är en sån här tjej som fangirlar så mycket när jag ser en kändis. Alltså, jag är en galen människa. Jag skulle kunna vara en av de här människorna som brukar vara de här galna människorna när de ser youtubers. Men jag är youtuber själv så det är lite jobbigt tycker jag. Jag har alltid varit den här tjejen som fangirlar. Och jag har mina idoler på YouTube. Och när vissa av dem nu prenumererar på mig som jag vet att de gör... Alltså det är bara helt sjukt. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag tycker det är nästan jobbigt. Jag får typ så här prestationsångest. Helt seriöst faktiskt. Och jag tycker det är så coolt. Alltså nu mitt i allt ska jag lägga en eyeliner här då från. En cake eyeliner från Makeup Store. Ja. Men jag tycker det är helt sjukt att de... Att liksom att jag går från att vara världens tjej som fangirlar. Jag fangirlar fortfarande. Till att... De följer mig på liksom YouTube och sådär. Alltså jag kan inte beskriva. Det är en sån konstig känsla. Och det känns inte som jag har 60 000 prenumeranter heller. Nu när jag sitter och spelar in känns det inte som jag har det. Det känns typ som... Det är jag. Jag och kameran. Okej, det är det just nu. Men alltså att det är bara jag och kameran som kommer se det här. Ingen annan. Och det här känns bara så sjukt. Jag vet inte vad jag ska ta mig till alltså. Och just det. Och under sommaren så gick jag med i Splay också. Och när jag gick med i Splay så fick jag redan typ en ny vän. Som heter Joel, som är världens sötaste här på YouTube. Och han är supersnäll. Alltså han är verkligen en sån här supersnäll människa. Helt sjukt. Han var typ den första YouTubern jag lärde känna. Och han är jätte... Alltså, ja. Han är typ bäst. Jag har honom på Snapchat och sådär. Och vi bestämde oss för att göra en collab i... När var det då? Det var för mig var typ 1-2 veckor sedan. Och det var sommarlov då fortfarande. Och det är helt sjukt. Alltså, vi åkte till Splays kontor. Och jag bara, oh my god, typ så här, youtubers överallt på Splays kontor. Och de visste typ vem jag var. Alltså youtubersarna. Och jag bara satt där och bara... Okej, okay, det är min dröm. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag satt och fangirl och som fanns. Jag var jättetyst men jag typ sa
Alltså jag lekte lite cool. Jag bara, Amanda, jag måste vara lite cool just nu. Jag kan inte vara så här fangirl Amanda. Inte på Splays kontor. Så jag försökte leka normal. Men i alla fall. Eller normal och normal. Ja. Jag och Joel, vi spelade in alltså min första collab. Och den här collaben. Det var så här, eller alltså inte min första collab. Alltså jag har gjort collabs med andra. Men alltså min första collab som jag gör liksom tillsammans med någon. När jag är i själva samma liksom rum som han. Liksom att, som att han skulle typ stå bredvid mig så här. Ni har ju sett på min kanal. Den heter ju, på min kanal heter den Sanning och Konka med Joel Wetzell. Och då gör han grejer, jätteroliga grejer. Och jag gör också grejer typ. Jättekul, ni måste kolla den om ni inte kollat den. Så gör det nu. Och sen så kollade vi, och sen så gjorde vi en till video. Och det var en sån här, vi busringde människor. Och då busringde vi min kompis Mimmi. Och så sa vi, så prankade henne att jag var gravid. Och det var så jäkla kul. För att hon gick typ på det fast ändå inte. Eller jag vet inte vad hon sa till mig efteråt. Bara, Amanda, jag vet att du har lurat andra förut. Jag visste typ att du skulle typ vara med Joel den tiden. Så man, alltså du kan inte pranka mig att du var gravid. För att jag gick inte på det och sådär. Alltså man märkte det på sättet hon sa. Liksom. I själva den här videon. Ni får gå in och kolla på den. Den heter typ gravid prank med Amanda Lundgren tror jag. Och sånt där. Ja. Eller det är bara, alltså jag kan länka den här ner för det är Joel Wetzells video som jag kan länka. Så kan ni gå in och kolla på den. Och alltså, det är så, alltså det är så kul att typ lura människor. Jag vet inte vad. Alltså det känns så här fett taskigt. Jag är jättedålig på att ljuga. Jag måste bara säga det. Alltså jag kan inte ljuga och jag är så dålig på att ljuga. Och när vi kom på, bara, Amanda, du kan ju göra gravid prank på din kompis och någonting. Jag bara, det kommer inte gå typ, för jag är så dålig på att ljuga. Men jag försökte i alla fall mitt yttersta och så gravid prankade jag henne. För fan, det var så kul. Hon var så sur på mig sen efteråt. Hon ringde mig och bara, Amanda, vad fan? Jag bara, förlåt. Det var inte meningen, men det var jättekul i alla fall. Ja. Så det var superkul faktiskt, tycker jag. Så gå in och kolla på den videon om ni inte har gjort det redan. För Joel, han är världens bästa. Ja, vad kan vi börja snacka om? Jag kan säga att den här veckan, om jag ska ta det så, i måndags, var min första skoldag. Alltså kan ni tänka er, första skoldag. I tvåan på gymnasiet, alltså går jag andra ring nu. Det känns bara helt sjukt. Jag går i andra ring. Alltså lilla Amanda går i andra ring. Alltså. Det känns inte som det. Alltså det känns verkligen inte som jag om någon går i andra ring. Alltså varför filar jag så mycket? Jag tycker det är jättesvårt by the way att sitta och sminka mig samtidigt som jag pratar. Alltså vet ni hur svårt det är? Alltså det är jättesvårt. Jag kan inte göra en eyeliner. Alltså jag har inga problem att göra en eyeliner egentligen. Men det här är jättesvårt. I alla fall. Back to tvåan. Alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är inte taggad på att gå i skolan. Jag är inte det. Faktiskt. Men det är väl bara lära sig att leva i nuet då. Jag orkar inte med alla läxor och allt plugg. Alla prov. Alla grejer man måste göra. Alltså jag orkar inte. Helt seriöst, jag orkar inte. Jag hade största ångest den dagen jag började i skolan. Usch. Nej, det var bara för jävligt faktiskt. Något jag är rädd med i skolan är att det kommer ta över mitt liv. Nu är jag världens största eyeliner, men det gör väl ingenting. För att... Jag gjorde världens största eyeliner för att jag ska ändå ha mina lösögonfransar. Det gör inte så mycket. De
Den här blir så failad. Alltså den är så ful. Jag vet inte vad jag ska ta till mig. Fan också. Fan. Hur kan det vara så svårt att sminka sig samtidigt som man pratar? Man är inte född för att kunna prata samtidigt som man sminkar sig. I alla fall. Jag är lite... Nej! Tur att den inte gick sönder. Jag bara... Nej! Okej, jag är rädd för skolan. För att jag vill liksom hålla på mycket med YouTube och sådär. Och jag blir typ ledsen när jag vet att jag kommer inte kunna lägga upp 3 gånger i veckan som jag alltid gjort förut. Jag kommer kunna lägga upp alltså, videos på YouTube typ 2 gånger i veckan. Jag måste hinna plugga och allting och det tar... Alltså ni fattar inte hur lång tid det tar att jag alltså hålla på med YouTube. Först måste man spela in videon. Man måste hitta tid att spela in videon. Redan där måste man liksom kanske undgå att träffa någon speciell kompis man kanske vill träffa och sådär. Efter man spelat in videon måste man överföra till datan, tar en stund. Sen ska man redigera den också, själva videon. Det tar också lång tid. Sen, det är inte allt. By the way, jag kommer försöka kontora med det här från Anastasia Beverly Hills. För jag är typ ögongloben och sådär. För jag glömde lägga ögonskugga. Jag är jätte... Alltså, åh, vad dum. I alla fall. Vad fan snackade jag om? Alltså, jag glömde vad jag snackade om. Vad fan i helvetes. Ja, sen i alla fall efter man har överfört till data måste man redigera, som tar jättelång tid. Efter man redigerar, eller när man typ redigerat klart, då måste man ladda upp videon först här till min dator. För min Movie Maker är jättedålig. Först till datorn, och det tar sin tid. Det tar ganska lång tid faktiskt, jättetråkigt. Sen efter det så måste man också ladda upp till YouTube. Det här tar också sin tid, samtidigt som man måste göra en thumbnail i själva bilden till videon, som är alltså väldigt, väldigt, väldigt viktig. Samtidigt som man måste vänta på att den laddas upp liksom. Och det här tar, det är en process som tar lång tid faktiskt. Tror eller det gör det. Och jag kommer inte kunna lägga upp videos 3 gånger i veckan längre. Men jag försöker verkligen nu att sitta och jobba ganska mycket med YouTube för att jag ska kunna leverera 3 videos i veckan. Men det kanske inte blir det vissa veckor då jag har mycket plugg och sådär. Så att ni vet. Jag vill bara förvarna er. För YouTube tar så mycket tid. Och jag måste hinna med skolan och så här. Skolan är jätteviktigt. Faktiskt. Så därför. Ja. Jag hoppas ni förstår mig. Okej. Nu ska jag lägga sån här vit grej i ögonvrån typ. Vad fan. Vad hände med färgen? Okej. Okay. Jag gillar att ha så highlight och typ så här vita inner corners. Vad heter det? Ögonvrå. Ja. Så nu ska vi lägga lite sånt. Vet ni, jag är faktiskt taggad på att köpa en ny kamera. Alltså en... Alltså så det blir bättre kvalitet. Och sen en mikrofon så att ni hör typ vad jag säger. Och lite sånt där så att min kvalitet ska bli bättre på mina videos. Jag vet inte när jag ska göra det. Jag hoppas typ imorgon eller den veckan eller nästa vecka att jag ska gå och köpa någonting bra för min YouTube-kanal. Antar jag. Jag tycker det är viktigt med bra kvalitet. Och jag har inte investerat i det än för jag trodde inte jag skulle bli stor på YouTube. Eller stor och stor. Men ja. Alla tycker det är olika vad stor och stor är på YouTube. Men jag är helt ok och stor på YouTube. Okej. Okay. Nu. Oj. Nu tycker jag vi kör lite kontor. Faktiskt. Jag älskar kontor. Skitkul. Okej. Okay. Och då har jag med Anastasia Beverly Hills. I love it. I love it. Okej. Okay. Vi börjar lägga lite så här ljust här. Under ska det vara lite ljust.
Jag vet inte om det där gör någon skillnad. Men lägger den här från L'Oréal Paris också. Det är lite bronze me up typ. Okej, nu ska jag bronsa mitt ansikte. Nu ska vi se hur det går. Jag har aldrig fattat bronser. Jag hoppas det är bara att man tar lite så här, hela ansiktet. Jag vet hur contour funkar, men jag fattar inte bronser. Jag känner så att jag känner mig ganska blek just nu, så jag försöker bli lite så här. Nu behöver jag brun typ. Jag vet inte. Jag hoppas det funkar bra. Hej och hå, hej och hå. Okej. Jag snackade inget under när jag bromsade. Jag vet inte vad jag ska prata om. Vad fan ska jag prata om? Ska jag berätta kanske vad jag gjort idag? Det brukar jag alltid göra när jag inte vet vad jag ska snacka om. Den här från Elf. Den ska på mina ögonbryn. Jag glömde det också. Fan. Oj, what the fuck? Så. Idag vaknade jag och jag sov med Alex. Det brukar jag göra på helgerna för att jag tycker det är så mysigt ni. Faktiskt, pojkvän är det bästa att ha på helgerna när man ska så här sova och så vaknar man upp bredvid liksom den man älskar som mest. Okej, jag skojar. Deep. Nej, men jo, jag har varit tillsammans med honom typ 7 månader blir det typ nu. Och ja, det är underbart. Det är det, faktiskt. Så 2,5 år och lite mer har vi varit tillsammans. Och vårt datum är den 28 januari 2014. Yes. Och vi vaknade upp i alla fall. Vi gjorde frukost tillsammans. Sen gosade vi lite i soffan. Kollade lite på TV. Och efter det så, vad gjorde vi? Vi hade kul. Nej, men vi kom av med den här. Vi gjorde inget speciellt tycker jag nog. Jag tycker inte det. Alltså, vad fan gjorde vi? Ja, men vi lagade lunch tillsammans. Bara massa mat och gosade och och sen gick jag ut och sprang. Jag springer så intervaller. Så har jag min lilla backe som jag älskar typ. Som jag springer intervaller i. Det känns som man får liksom mest. Den är typ så lång. Den är så perfekt typ. Man kan så här variera sina intervaller och lite sånt där. Jag gillar den där backen faktiskt. Det gör jag. Beroende på vad man känner för och sådär. Och intervall, jag tycker det alltså märks på kroppen typ mest så här. Nu har jag sprungit intervaller, för man blir jättetrött av intervaller. I alla fall jag blir supertrött av intervaller. Och sen tar det mycket i kroppen, man känner så här, yes, jag gjorde ett bra typ pass med intervaller. Jag vet inte, det känns som det liksom fettet jag har på kroppen bara puff, jag vet inte. Jag kom på att jag måste ha lite svart under ögonen också. Jag ska lägga lite här. Typ så. Oj. Jag är verkligen så här bara, vad fan ska jag prata om? Jag tycker vi ska göra läppar nu. Man brukar göra läppar sist. Jag vet inte, vad ska jag göra? Jag tycker jag kör läppar nu. Då har jag, oj vad har jag gjort med den här? Den från MAC. Den är lite för ljus för mig, men jag tappar bort min favoritfärg. Jag försöker verkligen koncentrera mig när man gör det här. Oj.
Så. Jag kom på att jag ska visa er någonting sen faktiskt. Men innan det, den här är, heter Vintage och kommer från NYX. Den är jättebra. Åh, ganska mörk. Och nu ser jag hur mörk den är. Så jag älskar den här färgen, den är så fin. Sen när den har, vad heter det, torkat ut. Ni bara, vad mörk den är. Då ska jag göra en till grej, så att den blir lite ljusare. Det här är en lip liner. Nu ser jag, jag förstört den helt. Sådär, jag brukar göra det här egentligen med liquid lipsticks, men tycker det funkar. Nu ska jag lägga mina favoritögonfransar. Någonting som jag älskar, och jag målade faktiskt mina naglar nyss. Jag älskar H&M's nagellack. Nu är jag lite, alltså jag är inte bäst på att lägga nagellack och kanske smutsiga naglar. Och sådär. Men den här är färgen Pillow Talk och jag tycker de har så mycket tumblerfärger på H&M just nu. Jag älskar deras nagellack. Alltså de håller hur länge som helst. De är jättefärgen, alltså de är pigmenterade. Jag vet inte om man kan säga så om nagellack, men ni förstår ju sminkspråket pigmenterad. Alltså de innehåller väldigt mycket färg och ja, typ ett lager så ser man ju hur bra som helst av den här färgen. Och jag älskar H&M's nagellack. De håller superlänge också. Något som är alltså typ ännu bättre är det också att de kostar typ bara 50 kronor. Alltså jag är inte sponsor av H&M, jag vill bara säga det. Så att de här nagellacken, det är en bra investering i nagellack. Ifall ni vill veta det. Always. Alltså jag tycker de är så i alla fall. Ja, nu ska jag lägga mina favoritögonfransar. De här är så fina, alltså det är to die for. Och de här är från House of Lashes. De här heter Iconic, jag brukar få mycket frågor om det. De heter Iconic och jag har tappat bort mina såna här en gång. Iconic kanske man säger. Innan jag applicerar dem ska jag använda mina mascara bara. För att få lite så här, så man inte ser glipan mellan eyelinern, ögonfransarna och själva lösomfransarna. För det är inte så fint. Och då har jag mitt lim från, som jag köpte någonstans, vet inte. Det här är såhär duo lim. Finns på Kicks. Jättebra, håller jättelänge. Det är min favorite. Och det kommer ut så här svart gegg ur den, får säga så. Det är jättebra för att se man typ mindre av den här glipan som jag snackade om förut på eyelinern. Oj. Det kommer ut för mycket nu. Fan. Ja. Det är bara att försöka applicera hela den här på den här ögonfransen eller vad man ska säga. Okej. Okay. Oj. Det kommer mer och mer. Ska man låta den typ bli lite 30 sekunder innan man lägger om. Okej, nu kan man lägga om. Det här är rätt. Ja. Så typ, I guess. Nej! Stop doing that. Jag tycker inte ens det är svårt att lägga ögonfransar, så håller du på mig. Så. Jag brukar typ lägga ögonfransar varje dag. Ögonfransar fel, eller? Ja, jag ska lägga det andra paret ögonfransar och se hur det blir.
Okej, nu är det dags att lägga på de här. Oj, fuck. Så efter det här, nu håller de där på att torka då. Nu ska jag lägga mascara under. Jag tycker det är jätteviktigt med det. Oj. Och nu ska jag bara lägga min highlighter från Sleek. Det här är Solstice Palette eller vad det heter. Jag brukar använda den mycket. Och alltså ni kommer se. Den här använder jag för att om jag vill ha mycket highlighter, vilket jag vill ha idag. Kolla på det här. Alltså, boom. Oh, shit. Alltså, kolla på den. Vad fan. Hur kan man göra någonting som glänser så mycket? Alltså, det här är bara sjukt. Så jävla fint, tycker jag. Jag ska blanda ut den lite mer sen. Sen brukar jag ta... Och gnugga lite sådär. Och så brukar jag lägga lite här på. Det är inte så mycket jag lägger här på. Så, och så ska jag lägga lite på den här sidan också. Så blir det boom på den. Wow, alltså det blir verkligen så pigmenterat. Ser ni? Man bara, way. Så brukar jag lägga lite inner corner också. Yes. Jag gillar. Här också. Så, och så. Sådär typ. Oj. Sen brukar jag lägga lite highlighter här under också. Så, nu är typ highlight i hela ansiktet. Känns som. Nu är jag typ klar. Jag ska bara fixa näskontorn och sådär för att se för jäkla ut. Hoppas ni gillar den här videon. Ge en tumme upp för fler såna här storytimes tänkte jag säga. Shit chat, get ready with me. Och jag hoppas ni gillar den här videon. Puss och kram på er. I love you so much. Mwah!